4104 eller 5104 också naturligtvis. Ja, inte naturligtvis, men det är det. Beräkna triangelnas area, står det här. Så ser vi att, kom ihåg att den högsta punkten och 90 grader mot basen, det är den som är höjden. Så i A, vi har redan den här sidan som är höjden. Så har vi A då. Så har vi orien är lika med basen, multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Så har vi orien är lika med basen är 1,6, multiplicerar med 3, dividerar med 2. Så har vi, om vi dividerar den här först, så har vi 0,8, multiplicerar med 3. Så är det man ska gå 2,4 och det är en kvadratcentimeter. B, så har vi A är lika med basen gånger höjden, dividerar med 2. Så har vi A är lika med basen som är 3,0. Multiplicerar med höjden som är 1,6. Dividerar med 2. Om ni har märkt kanske redan, det svarade exakt lika. Så har vi A är lika med 3,0. Multiplicerar med 0,8. Så har vi 2,4 kvadratcentimeter. Så ordningen, man kan skriva egentligen den här höjden multiplicerar med basen dividerar med 2. Alltså ordningen har ingen betydelse.